En duell mellan socialdemokratin som har regerat det här landet i så många år och Sverigedemokraterna. Den 19 april 2007 möttes Jimmy Åkesson från Sverigedemokraterna och Mona Sahlin från Socialdemokraterna i en debatt. Det skedde i TV4s Kvällsöppet med Lennart Ekdal som programledare. I tre delar ska vi här granska denna debatt. Både Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna hade före TV-programmet artiklar i Expressen där de förklarade varför det tar debatten, som det heter. Jag har varit den politiker på Sverigedemokraternas hemsidor och bloggar som har varit mest hatad och hotad och löjligifierad och uttalad som svenskfientlig. Det har verkligen tagit mig emot att stå här i en politisk debatt. Varför gör jag det? Jo, därför att jag är så mån om Sverige. Jag är så rädd för att den utveckling som många länder har haft i Europa, där man ställer grupp mot grupp, att det... Vad var det som Mona Sahlin här sa? Som har varit mest hatad och hotad och... Det är naturligtvis allvarligt om någon hotas inom politiken och än värre om det utsätts för direkt våld. Något som drabbat Sverigedemokraterna ett otal gånger. Vad Mona Sahlin här syftar på är oklart. Hon pratar om hat och hot i samma andetag. Det finns ju en särskild lagstiftning i Sverige mot så kallade hatbrott, en lagstiftning som Mona Sahlin har medverkat till. Enligt denna förknippas redan invandringskritiska synpunkter och opposition mot det mångkulturella projektet med hat. Med tanke på allt vad Mona Sahlin representerar politiskt är det snarast ett sundhetstecken att tycka illa om hennes åsikter och hennes agerande. I all synnerhet har just SD anledning att tycka illa om Mona Sahlin. Som demokratiminister var hon pådrivande i hetsen mot läraren och sverigedemokraten Richard Jomshoff, vilket resulterade i att han drabbats av yrkesförbud. Sin egen demokratisyn har Mona Sahlin manifesterat också genom tidningsartiklar där hon hetsar mot invandringskritiker. Hon har därvid agerat som en företrädare för socialdemokratin. Exempel på den socialdemokratiska demokratinsynen har också manifesterats av socialdemokratiska kommunpolitiker i Malmö som polisanmält medborgare med kritiska synpunkter på S-politiken. Socialdemokraterna vill ha tyst i klassen. Något annat som gör det naturligt att hysa negativa uppfattningar om Mona Sahlin är ju hennes svenskfientlighet. Denna manifesterade hon år 2002 inför en publik av unga turkar i Sverige. Hon uttalade sig då på följande sätt. Jag tror att det är lite i det som gör många svenskar så avundsjuka på invandrargrupper. Ni har en kultur, en identitet, en historia, någonting som binder ihop er. Och vad har vi? Vi har midsommarafton och sådana töntiga saker. Och löjligifierad. Om Mona Sahlin i massmedia på internet framstår som löjlig, så är det framförallt hennes eget verk. Inte bara genom de svenskfientliga ståndpunkter som hon intar utan också genom sin anti-intellektualism. För henne är fakta och sanning underordnat den politiska korrektheten. Resultaten av en bedriven politik betyder mindre än de goda intentionerna, eller förment goda intentionerna. Genom sin hållning har Mona Sahlin bidragit till ett dåligt kulturellt och politiskt klimat, mer präglat av rädsla och följsamhet än av sanningssökande och intellektuell hedlighet. Göran Perssons omdöme om Mona Sahlin i en tv-intervju löd: det är inte så märkvärdigt det som kommer över hennes läppar. Själv är jag beredd att gå steget längre och säga: ur hennes mun kommer en hel del grodor. Ja, det kommer nästan på löpande band. Som i denna TV4-debatt. ...och uttalas som svenskfientlig. Utan jag är verkligen en person som älskar Sverige. Då får man väl konstatera att Mona Sahlins kärlek till Sverige har tagit sig underliga uttryck. Svensk kultur har hon alltså uttryckt sitt förakt för. Massinvandringen har i henne en försvarare och hon tillhör de som motsätter sig ens blygsamma krav på invandrare. Svenska medborgarskap ska till exempel kunna utdelas utan att vederbörande ens har lärt sig svenska. Det är snarare vi svenskar som ska anpassa oss till invandrarna än det omvända. När Mona Sahlin i egenskap av svensk minister besökte en moské tog hon således på sig slöja. En kraftfull markering för den så kallade mångkulturen. På arbetsmarknaden är det Mohammed som ska ha jobbet. Det har Mona Sahlin deklarerat.
Idag ger Arbetsförmedlingen således förtur till arbetssökande med utländsk bakgrund. Beträffande skolan har Mona Sahlin tydligt sagt ifrån att de bästa lärarna och de största resurserna ska satsas på skolor i invandrartäta områden. Tanken på att ni skulle fått som ni ville när ni bildades, att inga invandrare hade kommit in. Hur hade Sverige sett ut då, Jimmy Åkesson? Zlatan hade aldrig spelat fotboll, massor med företag hade aldrig startats. Sverige skulle vara ett grått och tråkigt land. Visst är Zlatan en duktig fotbollsspelare som har gjort många mål. Och det kanske ska sättas upp på invandringens pluskonto. Men invandringen har ju också ett minuskonto. Dit hör att den bidragit till en explosivt ökande våldsbrottslighet. Grov misshandel av förgärningsmännen okända personer, vanligen svenskar, är nu extremt omfattande. Bilderna här är från Norrmalmstorg i Stockholm. Han som sparkar har sina rötter i Afrika och ägnade sig på fritid åt fotboll. Men här är det ju inte en boll som man sparkar på utan ett människohuvud. Frankrikes fotbollslag består till stor del av spelare med afrikansk bakgrund, men den afrikanska invandringen har också resulterat i uppbrända bilar, kravaller och beskjutning av polis. I Rosengård är bilden inte helt annorlunda. Brandmännen kan nu inte göra utryckningar där utan poliseskort. Och allt fler förskolor och skolor i Sverige brinner ned. Och framförallt tycker jag ni att parti som hotar det Sverige som jag tror många av oss älskar. Det öppna, fördomsfria och toleranta Sverige. Vad betyder ordet tolerans för Mona Sahlin? Förvisso är Sverige tolerant mot kriminella. Det har gjort att nu kommer det hit från hela världen som flugor lockade av en sockerbit. Så långt har det gått genom alla värdetransportrån och bankrån att det kampanjas för att vi svenskar ska överge kontanter och betala med kort. Men samtidigt ökar ju kortbedrägerierna. Ett annat resultat av den salinska typen av tolerans är hedersmorden. På ett område råder dock allt annat än tolerans. Nolltolerans mot rasism kampanjar Vänsterpartiet för och försöker hindra meningsmotståndare att hålla möten. Mona Sahlin har aldrig tagit avstånd från dessa övergrepp. Du kallar de människor som vi pratade om i amnestilagen för illegala invandrare. Du pratar om de barn och de barnfamiljer som hade funnits i Sverige många, många år. Logiken i det som Mona Sahlin här säger är att Sverige inte ska ha någon reglerad invandring. En var som struntar i svenska myndigheters beslut om avvisning och stannar kvar i vårt land ska därigenom ges rätt att stanna permanent. Lagbrott ska med andra ord belönas. De flesta tas emot i närområdet, Jimmy Åkesson, av andra fattiga länder. Den lilla strimma som kommer till Europa. Bara en strimma, säger Mona Sahlin, samtidigt som invandringen till Sverige slår rekord. Grannländer till Irak som Syrien och Jordanien tar emot fler irakier än Sverige, ja visst. Men den enda rimliga jämförelsen är naturligtvis andra i-länder. Där ligger Sverige i topp. Vi har tagit emot fler irakier än vad hela Nordamerika har gjort. En majoritet av dem du kallar invandrare jobbar och betalar skatt och bidrar till både din och min välfärd. Den självklara utgångspunkten ska väl vara att en var vuxen och frisk person ska klara sin egen försörjning. Ett stort ekonomiskt problem för Sverige är det faktum att andelen bidragsförsörjda personer i arbetsför ålder har ökat. Och här är invandrare, särskilt från vissa områden, starkt överrepresenterade. Detta utgör ett problem, även om de flesta invandrare klarar sin egen försörjning på ett hederligt sätt. Så hade vi hellre lagt de pengarna på äldreomsorgen, vi hade lagt dem i skolan, vi hade lagt dem på barnfamiljerna. Vi hade prioriterat välfärden. Och det gör inte ni, och det är ett jättestora problem. På vilket sätt har socialdemokratin inte prioriterar välfärden? I ord prioriterar socialdemokratin fortfarande välfärden, men inte i handling. Inte för vanliga svenskar. Ta bara tjänstepensionen. I mitten av 1900-talet drev socialdemokratin efter hård politisk strid igenom ATP-reformen för att skapa trygghet på ålderdomen även för vanliga arbetare. Senare har man dränerat AP-fonderna på resurser genom att låta dem bekosta förtidspensioneringar till människor som aldrig betalat in medel till dessa fonder. Nu har ATP-reformen rivits upp av socialdemokraterna själva. För de som tillhör den politiska adeln, det vill säga den nomenklatura som styr dagens svenska socialdemokrati, är dock pensionen inget problem. Exempelvis Anitra Steen, fru till före statsministern, lyckades tillskansa sig ett rent fantasibelopp. Det här var den första videon i en serie på tre.
Fortsättning följer.